köttar på där hemma. Ja, vi saknar er så himla himla mycket. Och vi har det jättebra här. Sol och värme. Pina colada. Nej. Tjejer, fortsätt köttar nu så ses vi snart igen. Mm, vi saknar er så himla himla mycket. Kör hårt, gör oss stolta. En månad kvar till SM. Nu kör vi. Massa kram.